Hallå, god dag. Nu ska vi prata nollning. Och man kan väl tänka sig att nollningen den har väl förändrats lite över tiden och som allt annat. Om jag har förstått det rätt så har den väl krupit ner i åldrarna. Och det får ju vara vad som vill med det. Men det här 1958, då gick det till så här på min realskola när jag gick i ettan. Det var också det enda året jag gick. Sen gick jag tillbaka till folkskolan. Det var så här förstår ni, att ettorna skulle sjunga för fyrorna. Så årskurs fyra tog hand om nollningen av ettorna. Nu var det väl bara de mest angelägna fyrorna som blev nollare och så hade vi en S, han var en sån. Och en dag när vi fyra killar i årskurs ett kom fredligt gående på skolgården så blir vi haffade av S som absolut tycker vi ska göra nollningsaudition på pojkarnas mugg. Ja, vi försökte slingra oss från uppdraget, men som S kroppshydda i sig var det övertygande argument så travade vi små ettor med stora S ner, för det låg i källarplanet för provsjungning. Ursäkta, ska jag inte på mig glasögonen. Sådär. Ser jag mig bättre? Det är inte så mycket att titta på, men. Då fick vi ställa oss på rad medan S positionerade sig så att han kunde titta ut genom dörren emellanåt samtidigt som han ledde sin lilla manskör. Jag ledde och ledde, det var snarare beordrade. Vad vi sjöng vet jag inte. Sjung nu då, sa S myndigt. Vadå, sa vi. Och då kom räddningen. I markplanet så fanns det fönster så att man kunde se fötterna på de som gick förbi. Och när vi såg ett par rutiga golfstrumpor som vi antog vara rektorns, då passera, då klämde vi i med sång så det stod härliga till. Och S som stod och kollade genom dörren, han var inte uppmärksam på det där så att rektorns röst ljöd i hela dasset. S kom ut! Och han tappade all auktoritet, han sjönk som ihop och sa, fan grabbar, nu kommer jag få skäll. Och det tyckte väl inte vi var mer än rätt, men samtidigt tyckte vi lite synd om honom också förstås. Ja, sen träffade vi på honom på en rast efteråt och frågade vad som hade hänt, plågade anden hos rektorn då. Ja, han sa att han hade aldrig fått så mycket skäll, men tydligen hade han klarat sig från fysisk bestraffning. Och efter det här så var vi bäst kompisar med så han hjälpte oss om vi kom i trångmål och andra nollare till exempel ville testa vårt sångkunnande. Jo, så var det en sak till. Sen hade rektorn sagt att han skulle prata med oss. Rektorn skulle prata med oss om vi hade blivit rädda eller så, för då skulle S straffas ytterligare. Så han bad oss att lägga ett gott ord för honom, och vilket vi antagligen gjorde då. Eller så hörde vi inget mer av rektorn. Vuxna är ju så upptagna och glömmer som tur är sådana saker de med. Så var det med det. Det var nollning där.